Skriften uppmanar dig och mig att be ständigt. Den säger också att du och jag är som frälsta den heliga andes tempel. Hur starkt är inte det? Bön är inget önsketänkande, utan det är kraftfullt interagerande med himlens tron och framförallt med han som sitter på den tronen. Jesus Kristus och Gud Fadern och den heliga ande. Det är så starkt. Och idag ska vi tala om två stycken viktiga fundament som måste finnas i ditt och mitt liv för att allt annat i bön och vårt kristna liv ska hamna på rätt plats. Och de två sakerna är vilan, Gud har gjort allt, och tillbedjan. Så starkt, så viktigt. Välkommen till Strömmar. Ja, välkommen till Strömmar, och idag ska vi tala om någonting som jag verkligen älskar som allra mest. Välkommen hit också Christian och Johan och Jan. Tack. Vi ska tala om lovsång och kanske tillbedjan. Lovsång är en form av tillbedjan. Det är en del av mitt böneliv. Och vilande bön, att det inte är prestation. För det är det inte. Nej. Men alltså mitt liv är tillbedjan. När vi ber så är det i grunden tillbedjan. Eller hur? Och vad tänker ni? Du har ett vittnesbörd. Vi delade förra veckan, men kan du bara dela en gång till om när du var i tillbedjan på Sweden Rock? Ja, exakt. Det som man ska säga är att Jesus, han använder våra hjärtan. Och inte först hur duktiga vi är på saker. Jag har ofta fått höra att jag inte har någon musikalisk gåva. Och då tänkte jag, då kan inte Gud använda mig det. Men du har en musikalisk smörjelse. Ja. Men när jag då var på Sweden Rock så tänkte jag, okej, jag sitter här och Jesus uppskattar min lovsång. Jag hade kunnat ta några små ackord. Och sen sitter jag och spelar där, bara jag och Jesus, och sjunger. Och jag är i ett sammanhang där det är väldigt mycket mörker, det är väldigt mycket musik om Satan och sådana saker. Och jag sjunger om Jesus. Och så bara är det ungefär 20 meter bort så kommer de här två tjejer som bara, alltså när vi känner av att det är någon sorts fri där du sitter liksom. Vad är det här? Ah, jag sjunger till Jesus, säger då. Vi sitter kvar här. Vi sitter här och du kan fortsätta spela. Du vill inte prata med oss, utan vi bara känner den här atmosfären. Wow. Och jag tror att det är en tillbedjan. Ett annat exempel var när att det var lite tuffare. Vi hade haft samtal med människor. Och så säger Jesus till mig, gå in i tältet och börja tillbe. Vi gick in i ett militärtält och började sjunga ut "There is power in the name of Jesus". Började proklamera hans namn. Yes. Och det som började hända är att heliga ande säger till mig, nu ska ni ta med gitarren, gå ut till ett område på Sweden Rock. Och där var det jättetufft andligt sett. Alla jättetuffa samtal. Och vi började gå dit och började tillbe Jesus, sjunga ut hans namn. Och det som började hända är att atmosfären bara ändras. Folk blir glada, börjar hända grejer. Så här bara, oj, bara när vi börjar tillbe honom. Så när vi pratar om bön så tillber den där förändrar atmosfären i bön. Yes. Och det fick jag verkligen se så påtagligt. Wow. Halleluja. Jan och Johan, vad är tillbedjan? Ja, tillbedjan är, jag skulle vilja säga att det finns en skillnad mellan tacksägelse och tillbedjan. Yes, tacksägelse är ju, då tackar man Jesus och Gud för allt underbart han har gjort. Ja. Man tackar honom för Golgata kors, man tackar honom för skapelse, man börjar tacka honom för att man får vara frisk om man är där. Och är man sjuk i någon del av kroppen kan man tacka honom för alla de delar som är friska, som fungerar. Så man börjar se och tacka honom för att man får mat, tacka och fortsätta att tacka honom. Och sen tillber den här menen man fokuserar mer på personen, vem Gud är. Man kommer inför honom och även om inte du har gjort någonting för mig så är du underbar. Du är värd att tillbe för den du är. Amen. Och där är ju, återigen så är det helige ande som får hjälpa oss i detta. Att påminna oss, hjälpa oss på de här områdena. Men det är underbart att komma in i det. I en tacksamhet, i en tillbedjan. Jag tror vi kan säga så att vi är skapade för det. Ja, det är bara lovsjunga honom. Man bara är i adorationen av vem Jesus är. Så starkt.
Ja, sen kan man säga att tillbedjan är en det mäktigaste vapnet om jag kallar det för andlig krigföring eller strategisk bön egentligen. Mm. Och det har att göra med en sak som man kanske inte tänker på. Om man läser Hesekiel 28 kapitel så är det där så står det om kungen i Tyros. Mm. Men själva beskrivningen av kungen i Tyros är ju total... Det går över att det skulle vara en vanlig människa det handlar om, utan det handlar om en kerub. Ängel. En ängel, en Lucifer egentligen. Och som var inför Guds tron. Mm. Och där så tydligen var någon lovsångare, det står i översättningen där, att han hade tamburiner och flöjter. Mm. Och det hade som uppgift att kalla sig i himlen, alltså i Guds rike där. Inför tronen att tillbe Herren, upphöja honom. Mm. Men så fann man högmod som är utkastad därifrån. Mm. Och det är ju ingen mindre än Satan egentligen som beskrivs i Hesekiel 28. Verkligen. Och han vet faktiskt att lovsång och tillbedjan är det vapnet mot hans rike. Mm. Han vet... Och därför attackerar han lovsång och tillbedjan mera än vad han gör med annat. Mm. Varför det? För han vet att han själv har hållit på med det i himlen. Mm. Så han vet att det är ett av de starkaste vapnen för att upphöja Herren. Och det är därför man ska ha förbön för lovsångare och tillbedjare mer än för pastorerna i församlingar. För de vi först attackerar. Och det är därför det är så bråkigt om lovsång i många församlingar. Mm. Oh ja. Och det har att göra med de här sakerna. Han attackerar på det sättet. Mm. Så att det ska man veta, att det här är otroligt stark vapen för Guds rike och mot Satans rike. Men det är så starkt som du säger, så att i lovsång, när vi lovsjunger, så dels så får vi göra det som är världens härligaste njutning. Man får vara inför Jesus, se upp till honom och bara lovsjunga honom, du är vacker, och göra som bruden i höga visan. Att säga du är vacker. Och vara i den här kärleksrelationen. Och också, eller som i Uppenbarelseboken, man böjer sig ner inför den helige. Du är lammet som blir slaktad. Det är du. Mm. Det handlar inte om, som du sa Johan, det är så starkt. Det är inte bara tacksägelse. Mm. Tack för det och tack för det. Som vi, för vi så, det är starkt nog. Mm. Men att vi bara säger Jesus, du är helig, du är värdig, du är underbar, du är skön. Jag älskar dig. Mm. Att vara i den tillbedjan. I vilken sång som helst eller vilken bön som helst, men att bara få vara inför honom och vara helt uppfångad av vem han är. Mm. Och när vi är i den härligheten så samtidigt så trycker vi till djävulen i ögat på det som är hans förra kall som han föll ifrån. Och det är så bra att det är som du säger, Jan, också just, och det är verkligen så att ofta när vi går in i andliga kamper eller när vi möter någonting som blir en andlig kamp, så börjar vi hålla på och be så att våra knän börjar blöda och allt sådär liksom, och håller på liksom, och när det viktigaste vi kan göra det är att se på Jesus och lovsjunga honom. Mm. Absolut. Så är det. Det skapar en sån frihet som är, det är en kraft som står emot det. Mm. Halleluja. Mm. Vad är tillbedjan för dig? Christian. För mig är det lite, vi pratade om det förra programmet, om, eller första programmet, om det här med barnaskap. För mig är tillbedjan att jag får sjunga ut, eller inte bara sjunga, det är en del. Men att jag får från djupet av mitt hjärta lovsjunga honom och tillbe honom i mitt liv. Att allt jag gör får göra till hans ära. Jag pratade om det innan, att det är så lätt ibland att fokuset blir navelskåderi, att vi börjar kolla på oss själva. Och när jag börjar kolla på mitt eget liv, då får jag inte så mycket hopp. Nej. Men när jag börjar tillbe Jesus och se på han, då får jag hopp. För då vet jag att samma kraft som uppväckte Jesus från de döda, samma kraft bor i mig. Yes. Och jag har sett det många i tillbedjan, att när jag ber och fokuserar på Jesus och lovsjunger hans namn, då händer något verkligen. Mm. Och då får jag också auktoritet. Yes. Och där jag tror att, precis som Jan säger, att när vi förstår vilken auktoritet det är i lovsången, i tillbenen, i Jesu namn, då är det så mäktigt. Mm. Och jag har varit på väldigt mycket mörka platser med många musikfestivaler där det är verkligen folk som gör så här mot mig hela tiden. Folk som kommer spotta på det. Mm. Och folk vågar inte kolla det i ögonen, för ljuset är så starkt. Yes.
Wow. Så jag skulle säga, när vi börjar inse hur tillbedjan bara fräter sönder Satans murar, då inser vi bara, oj, vi behöver ju fokusera mer på Jesus. Vi börjar tillbe lammet. Och också just att det är inte bara lovsång i men du gör mig så lycklig i alla de här, utan det är verkligen tillbedjan, att vi går på Jesus, på korset, på vem han är och på hans person. Amen. Det är där kraften, om vi också talar om den andliga kampen just, om vi, vi kom in på det. Att det inte bara är vilken lovsång som helst. Att vi sjunger lite moderna musiksånger som kristna, utan vi går in i hög tillbedjan. Det som vi ser inför tronen i Uppenbarelseboken, den form av tillbedjan. Och jag har tillägg där också. Vi var med i ett bönerum en gång. Så upplever jag hur jag sa så här, du Christian, du ska sätta dig vid mikrofonen och du ska börja be ut Guds ord. Och precis jämte jag satt med en kille som spelar piano. Så jag började be ut Guds ord, bara tala ut det. Och det som han gjorde då, han tog de här bibelorden och började sjunga ut dem i atmosfären. Alltså profetisk lovsång genom Guds ord. Och det som hände var att man insåg, oj, det här är verkligen väldoft inför Fadern. Och bara atmosfären bara ändrades. Det var sån stark Guds närvaro. Jag måste fånga upp mycket mer. Ja, det jag tror att när vi börjar sjunga ut bibliska sånger som poängterar Jesus, då händer något med atmosfären och med våra liv. Det här är så viktigt. Man får inte missa de här bitarna. Vare sig det gäller lovsång i kyrkan, lovsång i mitt liv eller lovsång och tillbedjan i mitt tysta böneliv. Liksom. Det här är viktiga grejer. Alltså. Och vi talar också om det här, tillbedjan. Vi planerar det här för att det här, vi sa det innan, det här är en viktig grund vi måste få med i början när det gäller mitt böneliv. Alltså utan det här så blir bönen rätt annorlunda. Det här är en grundbult. Vad jag än ber igenom, alltså det här måste ligga i botten på livet i bön. Och det här också med att hela livet, som Christian var inne på, hela livet får bli till en lovsång till Gud. Ja. Inte bara att vi lever som vi på ett felaktigt sätt och vi vet att vi gör saker som inte är bra och sen kommer vi inför Gud och tänker att Gud, vi kan ta upp ett smile och bara försöka sjunga fina sånger. Nej. Då blir det hyckleri. Men att våra liv får, vi får komma och kanske be om förlåtelse, får komma och be om rening. Och våra liv får ära Gud genom det vi gör praktiskt. Så att vi inte delar upp vårt liv i, nu har vi en andlig sektion där vi ska vara fromma och glada. Och sen våra övriga liv, där får inte Gud så mycket plats. Utan jag tänker att Guds tanke med oss är ju att hela våra liv får vara till en lovsång. Hur vi gör våra jobb. Hur vi arbetar, hur vi behandlar varandra, hur vi talar. Alltså på alla områden. Och då kan också när vi kommer inför Gud för att ära honom genom musik, genom våra sånger, bli så mycket starkare, så mycket äkta. Det blir ingen dubbelmoral. Och jag tänker att det behagar Gud hur våra liv, men också det här då när vi får sätta musik och sång till. Och också tänker jag att kreativitet där, det är inte bara ens musikstil. Vi tänker oftast lovsånger, det är så här. Men tillbedjan kan ju vara på så många olika sätt. Tänk med kreativitet, om vi kunde få in, skapa nya sånger till Guds ära, få vara med. Och jag tänker när helig ande kommer, då kommer ny musik att skapas. Nya låttexter kommer komma. Det kommer bli en större bredd än vad vi kanske har idag. Alltså den musik som sjunger idag mest, om man tar modern låtsång, det är inte det som vi sjöng, det som var modern låtsång på 90-talet direkt. Nej. Det var en stridsfråga då också. Ska vi ha modern låtsång och sådär? Det har ju också ändrats. Men alltså vi får vara kreativa. Men återigen bara poängtera, och det som tittar också, vi talar om tillbedjan för att det här är en sån viktig grundbult i ditt och mitt liv och i de som är runt omkring dig. Det här kommer att förvandla bönen. Det kommer vara avgörande för hur ditt böneliv ser ut. Om du är i tillbedjan eller inte när du ber. Om du har tillbedjan som ett ursprungsgrej. Jag ska säga att mitt liv är fokuserat på tillbedjan i min grundvarelse. Amen. Det är så viktigt. Och det gör sån skillnad. Ja, vad gör det för skillnad? Jag tänker att du har ett bra svar på det. Vad gör det för, du har varit med länge? Det vet jag inte. Tillbeden eller inte tillbeden, vad gör det för skillnad? Alltså, det finns ju ett problem med många moderna kristna. Va?
Och det är ju detta i förfärd till västerlandet. Det att Herren i sig själv är värd tillbedjan. Mm. Oavsett om man gör någonting för mig. Mm. Överhuvudtaget. Mm. Det finns ingen annan som är värd tillbedjan än han. Amen. Hur den ser ut och hur jag än är jag bortglömd när man sparkar ner med diket. Ja, ah, du är han värd tillbedjan. Sitter jag på troner och folk tycker att han är så fantastisk. Ja, då är Herren värd tillbedjan. Alltså, människans kallelse är egentligen att tillbe Herren. Och är man kristen, ja, då ska man verkligen tillbe. Därför att de har ju fått så mycket dessutom. Va? Och tillbedjan, jag kan sitta sur ibland, vara arg. Va? Men så börjar jag bara prisa här och tillbe honom. Då kommer det en ny glädje. Därför att då kommer den heliga ande. Va? Och det här är, tror jag, oerhört viktigt. Tillbedjan blir ett sätt att leva också. Och den heliga ande trivs i tillbedjan. Ja. Så bjuder din heliga ande, ger dem tillbedjan. Vill de bjuda din heliga ande, okej, tillbe Jesus. Så starkt. Vi måste också tala om vila. Vilan ställt mot prestationen i bön. Johan, det är din käpphäst. Du har varit inne på det tidigare här. Det får du ta hand. Du får ta hand om vilan. Men det är också någonting som är så viktigt. När vi lägger en grund i bön och när jag vill växa i bön, då måste vilan komma in som också de här verkligen första stegen. Det kommer avgöra vart kursen tar vägen. Och jag delade ju, vad är vila och varför är det viktigt? Jag delade ett annat program om min resa lite grann med prestation, hur lätt det är att komma in i prestation. Och jag tänker att många kanske upplever samma sak, att bönen blir en prestation istället för att det blir en relation och någonting underbart, en gemenskap med en helig ande. Jag kan läsa ett bibelord här ifrån Hebreerbrevet kapitel 4. Och så läser jag vers 9 och 10. Alltså kvarstår en sabbatsvila för Guds folk. Den som går in i hans vila får vila sig från sina gärningar, liksom Gud vilade från sina. Det står om att man får vila sig från sina gärningar, inte för att bli passiv och inte göra någonting, men att få göra Jesu gärningar, Guds gärningar, få vara med på vad han gör. Så jag nämnde det här, en aktiv vila, inte att vi är öppna för helig ande, vi låter helig ande ta täten. Vi behöver inte prestera fram någonting. Jag är inte mer älskad för att jag ber en massa, utan jag älskar för att Gud älskar mig för den jag är. Och grunden får ligga där. Men sen är det en förmån att Gud vill dela sitt hjärta med mig. Jag får lära känna honom. Och jag får också, när det är sagt, kunna få vara med och be för andra människor med Guds hjärta, med hans ledning. Jag får be och tillbe honom. Men det blir inte den här pressen, frustrationen, kampen, utan man får vänta in Gud helt enkelt i detta. Det får bli ett samspel med den helige ande. Och då tror jag också resultaten blir helt annorlunda. Och du kan säga själv med att det är inte du själv som har fått fram någonting. Du är med, du är öppen för Gud. Alltså du är inte så du sitter med armarna i kors. Men du, och rent praktiskt brukar jag börja med att man kan börja be i tungor. Eller man kan bara vara stilla inför Gud ett tag. Man kan börja på lite olika sätt, men att man får vänta, inte vänta in, men man själv får komma i fas så att Gud kan få komma. Och ge det tid också. Man har lite tålamod. Man kommer inte bara snabbt, nu har du 5 minuter Gud, utan man har lite mer tid. Inte för att Gud behöver tid, men för att vi behöver tid. Yes. Och utifrån det så kan det bli underbart. Och även om det inte känns underbart så kan man ändå tänka, nu har jag gett den här tiden till dig Gud. Nu kanske mina böner fått betyda något för någon annan, för att det är du som är med på detta. Och framförallt så kan Gud uppenbara mer av sig själv. Och det kan bli väldigt spännande, vill jag tillägga. För då har man inte ett koncept man följer, utan det kan bli en struktur, men det blir en helig andestruktur. Inte någonting som man själv... Och vi har ju varit med om det, både Kristian och jag. Ibland det kan bli riktigt överrumplande. Och vi hade tänkt att vi skulle hålla en viss tid, men det gick, det blev inte som vi hade tänkt. För helig ande kom och... Den närvaron, så då fick de andra sakerna vänta istället.
Och vi gick in och inte bara att vi kände efter känslomässigt, det var ju härligt, det blir det också. Man kan känna sig nästan berusad av Guds närvaro ibland. Men det är inte det som är poängen, utan poängen är det händer också saker som har evighetsvärde i de typerna av bön. Människor blir befriade. Amen. Och vi kan gå in och be för, även för nationer i den smörjelsen, i den närvaron av Gud. Så vilan, tänker jag, är det någonting Gud får lära oss att komma inför mig, vara inför mig. Jag vill undervisa er. Och det är inte för inte helig ande kallas för bönens ande. Han kan detta med att be. Amen. Amen. Hur märker jag skillnad på om jag är i prestation eller i vila? Man kan säga så här, alltså, vi kan jämföra med äktenskapet. Va? Tänk om jag skulle säga till min fru så här, idag får du 5 minuter med mig. Det skulle vara ganska förolämpande. Va? Om jag sitter och säger till min fru, ja, jag orkar bara umgås med dig 5 minuter idag. Men så gör många kristna med Herren. Alltså, om man beter sig så mot en människa skulle man anse sig vara oförskämd och förolämpande. Men jag tror många, tyvärr troende, förolämpar Herren. Därför man säger, du får den här tiden. Man säger inte så, men man menar det. Vi har så mycket att göra idag, va? Så att du, 5 minuter med dig så räcker det. Va? Men alltså, det är ju ganska förolämpande mot honom. Han som är allsmäktig, han som har hand om att han som älskar mig mer kan tro och förstå. Va? Han vill ju ha all min tid, jämt och ständigt. Alltså, va? Så ser det ut. Så att det, jag tror att det här är oerhört viktigt. Alltså. För vi lever ju ett äktenskap med honom. Han är brudgummen och vi är bruden. Va? Och det kommer bli just en fullkomlig när han kommer åter. Men vi får öva oss redan nu att leva i det äktenskapet. Härligt. Så ser det ut. Vad tänker du, Christian? Ja, men vi ska spinna vidare på som Jan sa, att jag tror att när vi separerar ande, själ och kropp, då blir den här uppdelningen evangelisation, bön, bibelläsning. Och då blir det så här bara, då måste jag göra det här, måste det. Men då har vi tappat allt det handlar om. Utan jag märkte att ju mer jag vilar i Herren, när jag lade av mig det här, då inser jag, oj, jag evangeliserar mer. Jag läser Bibeln mer. Alltså, förstår du vad jag menar? När jag presterade, då gjorde jag en viss tid så där. Men när jag lade ner det och började vila inför pappa, då kunde jag vara i bön 2-3 timmar. Wow. Oj, 3 timmar gått. Oj. Och det kändes som 5 minuter. Och jag tror det är så också att jag märkte det också när jag var i Malmö, när Gud lärde mig vila. Människor kom till mig. Och så var jag bara på. Jo, de så den helige ande och vilan. Jag blev inte så nidig eller på, utan de så var jag bara på. Och jag tror att när Gud får komma in i ande, själ och kropp. Precis som vi pratat om innan, tillbedjan, vilan, allt till Guds ära. Och så kan vi förvandla Sverige på det sättet. Kan vi få att alla kristna i vårt land liksom bara kan hitta det här. Kan jag hitta det här ännu mer i mitt liv? Så kommer den vilan. Och det här kommer också uppenbarelsen om vem han är. Min identitet i Kristus. Allting kommer utifrån det. Det är klart. Jag får umgås med Gud och det kommer ju förlösa en sån kraft i mitt liv. Och som du sa, folk kommer till dig och märker att du bär på någonting. Det har hänt någonting. Så mäktigt. Jo, och det är väl, jag tänker med, det är ju hela definitionen på bön. För tänker man att jag ber för att göra Gud glad. Jag ber för att det är ett krav från någon annan människa, från mig själv. Då går man in på fel sätt. Men om man låter det begravas och släpper det och sen tänker jag, men jag gör det inte på det, utifrån de premisserna, utan det istället för man får byta ut och se det som en förmån. Tänk att jag får, att Gud den här smäktig, att jag får komma inför honom, jag får vara med honom. Tänk vilken förmån, tänk vilken möjlighet jag har att även denna stund får komma inför Gud. Och ha det perspektivet, det förlöser oerhört. Det har hjälpt mig väldigt mycket. Verkligen. Och också där när man tänker, ja men människor, det är så många behov och så här, ja men lägger man för mycket på sina egna axlar, då blir det ju ett tungt ok att bära. Men om man istället säger, okej, jag kan inte ens be, jag orkar inte ens be för det här, det blir för mycket. Ja. Det är ju du, gode Gud, som har yttersta ansvaret. Ja. Och man börjar se sig själv, inte som att stå och faller på mig. För du kan ju använda andra människor, du kan göra på många olika sätt, du är allsmäktig. Ja.
Men man börjar se att, men att Gud Halleluja. Vill göra mig delaktig i detta. Yes. Tänk att jag får vara med och Gud, Gud kan använda lilla mig. Jag får vara med på ett hörn. Han delar sitt hjärta. Jag får vara med och be för det som han bryr sig om. Då ser man det från ett annat perspektiv. Och det blir en nåd att bara få vara med och be. Tack Jesus, det är så starkt. Ja. Och vi får verkligen bara kliver in och se vem han är. Ja. Och påminner mig om det. Och kliver in för tronen. Och så, wow. Då är det kraft och glädje att be. Ja, hörrni, vårt program är slut för den här gången. Ja. Vi kommer snart igen. Tack att du varit med oss. Jag ber att du ska bli uppmuntrad. Du fick nya verktyg och sök den här veckan att finna vilan. Och kraften i vilan i bönen. Och bara, om du ska be den här veckan, be ingenting. Utan bara vara i hans närvaro och se vem han är. Och, men också tillbe honom. Alltså, vem Jesus är, det är så starkt. Hörru, Gud välsigne dig, ha en fantastisk vecka. Då ses vi alldeles snart här igen. Gud välsigne dig, hej då.